Tusen tack för inbjudan först och främst. Det är en ära att få vara här faktiskt och tala om de här viktiga teman. Som ni hör så är jag svensk och jag hoppas att det går bra. Min norska är riktigt dålig, men min PowerPoint är i varje fall på dålig norska. Så. Jag ska säga också att egentligen så är jag forskare inom islam och inte egentligen på den radikala högern som jag ska prata om nu. Men jag skrev en forskningsartikel som publicerades i 2014 om den radikala högern. Därför att jag var väldigt själv arg, besint och engagerad i profetkarikatyrerna och det här som pågick. Så jag började att göra lite forskning om det här i alla fall. Så därför så valde jag det temat när jag blev inbjuden. Hvordan deler folket, det radikala höyres bruk av islam. Och det handlar ju då om FRP i det här fallet som vi ska se. Begreppet radikala höyre beskriver en internationell ideologi. Och jag bygger då på en svensk professor Jens Rydgren från Stockholms universitet. Och hans definition, där han säger att för att förstå den radikala högern i Europa framförallt, men också i USA, så måste man förstå vad de har för begrepp om folket. Den radikala högern menar att folket, typ det norska folket, är en etnisk och kulturell enhet, traditionellt sett. De är demokrater, så de står för icke-våld som princip. Men de menar, traditionellt sett i alla fall, att mångfald splittrar nationen. Och det gör att det finns en tendens till segregering i den radikala högerns tankesätt. Det vill säga att man skiljer ut vissa grupper från folket, de som inte hör till den etniska och kulturella majoriteten. Så att minoriteter ses som problematiska och delvis faktiskt att de ska ha lite olika fri- och rättigheter jämfört med majoriteten. Radikala högern är inte som extremhögern. Extremhöger står för ett auktoritärt styrelseskick och förbruk av våld. Men de är lika på den punkten att de båda menar att mångfald är problematiskt och splittrar nationen. De har också båda en tendens att segregera ut kulturella minoriteter. Och då går naturligtvis den extrema högern längre, så att man kan också ibland förneka att minoriteter ska ha rättigheter överhuvudtaget. Men även om det är så det finns ett slags samband mellan radikal höger och extrem höger, även om de också är separata. Fremskrittspartiets slogan för folk flest uttrycker symboliskt den här tanken att folk flest är folket, majoriteten. Norge, som vi ser här, med sin vackra natur. Ur en radikal höger synvinkel så passar inte den här vackra blåa moskén på Åkerbergsvägen i Oslo in. Den är fel. Och det som den radikala högern gör, om vi går in på Norge specifikt, är att man använder den här begreppet om folket som en politisk strategi, som en valstrategi. Det vet vi alla. Men det börjar ganska långt bak, redan i ett kommunval 1987, då dåvarande partiledaren Carl I. Hagen själv skrev ett brev där han påstod att en borgare
Mustafa, som han kallade honom, hade skrivit ett brev där han sa att muslimer skulle ta över Norge, göra landet muslimskt och få bort korset från flaggan och moskéer ska vara lika vanliga som kyrkor. Så man använder det som en strategi för att värva röster i val helt enkelt. Och då pekar man ut den här gruppen som problematiska för nationen. Sen är det ju så både i Norge och i resten av Europa att det har pågått en lång rad med internationella krig ungefär från den här tidpunkten, sent 80-tal, tidigt 1990-tal och vidare, där NATO, NATO-medlemsländer, med eller utan stöd i FN och så vidare, men också Ryssland, för detta Jugoslavien, är inblandade i krig i Mellanöstern och där terrorism, eller den svagares tillbakaslag om man så vill se det, det beror på vilket perspektiv. Det bildar en bakgrund som gör att det är också väldigt lätt att problematisera just islam. För att man kan alltid resonera med den här hotbilden då. Och sen kommer det upp så småningom problematik med snikislamisering som vi just har diskuterat och som Aina tog avstånd ifrån. Men icke desto mindre, Siv Jensen menade då i 2009 att det finns tecken på islamisering av Norge, som till exempel att man vill ha hijab i polisuniform, man vill ha halalmat i fängelser, man vill ha islamska skolor, man har svenska tillstånd i förorterna och man gör motstånd mot karikatyrer av profeten, som hon menar är helt enkelt normal yttringsfrihet. Ungefär vid samma tid så gjorde Integrerings- och mångfaldsdirektoratet, IMDI, en studie av medialandskapet i Norge. Hur representeras invandrare och islammuslimer i norska medier? Resultatet av den här studien visade då att temat muslimer och islam var det vanligaste temat i norska medier efter statsministern, trots att muslimer bara är ungefär 3% av befolkningen i 2009. Så med hjälp av politisk propaganda, med hjälp av krigsrapportering och säkerhetshysteri och så vidare kring islam, plus så kallade integreringsfrågor som jag just har sett exempel på, så blir alltså den här gruppen människor nästan lika viktiga som statsministern. Man kunde också se att det finns tecken då på att muslimer som en grupp då har något svagare ekonomi än majoriteten och har upplevt eller erfart diskriminering i olika sammanhang. Så den här rapporten säger att man kan se ett samband mellan den negativa medierapporteringen och hur muslimer situation i samhället, deras möjligheter och så vidare ser ut. I 2010 så sker en radikalisering av högern, kan man säga. Dels i Europa som helhet, för man får olika rörelser i länder som kallar sig Stop the Islamization of, till exempel Storbritannien eller Danmark eller Sverige eller Norge då, så att Norge fick stoppa islamiseringen av Norgerörelsen. Den var inte i sig knuten till FRP utan var liksom utanför, men fick ändå lite stöd och sympati av vissa individuella FRP-politiker, som till exempel Kent Andersson i Oslo, som menade då att islam är en farlig och odemokratisk ideologi jämförbar med kommunism och nazism och så vidare. Och det här
Så det sker en upptrappning alltså, som vi vet. Motståndarsidan kan man säga. Det andra synen på folket. Vem är folket? Vilka har plats? Vilka tecken, kulturella uttryck och så kan man ha? Skulle man kunna säga representeras av det så kallade tros- och livssynsutvalget som gjorde en utredning mellan åren 2010 och 2013 som leddes av Sturla Stålsätt och kyrkans bymission. Där han kom fram till att Norge bör ha en officiell livssynsneutralitet som betyder att nationen är kulturellt, religiöst, etniskt mångfaldig. Mänskliga rättigheter ska vara grunden för integrering där. Och han menar då att majoritetens kulturuttryck är inte neutrala. De är majoritetens och därför är till exempel hijab i polisuniform ett tecken på neutralitet. För man inkluderar då de muslimska symboler som faktiskt är en del av nationens form helt enkelt. Så neutralitet är inte detsamma som majoritetens sätt att göra saker eller se ut. Så det är på ett sätt mot bilden mot den radikala högerns syn på nationen. Sen till sist då, är det bara radikala högern som är problemet? Det är det ju naturligtvis inte. Därför att även från vänstersidan, från den politiska centern eller mitten, från liberaler och så vidare, så sker det också ting. Man kan säga att ur ett radikalt högerperspektiv så har det hittills i alla fall varit en dominerande retorik att motstånd mot islam och olika uttryck för islam är normalt. Muslimer har inte riktigt, och andra minoriteter också för den delen, inte riktigt lika fri- och rättigheter, för de måste regleras på ett speciellt sätt. Och muslimer integreras i samhället genom att ändra sig radikalt. Vissa skulle hävda att de kan inte ens integreras ordentligt. De andra partierna då, för att förenkla saken, de säger att ja, vi kan visst integrera alla minoriteter också, islam, inga problem. Och man kan visst komma över eller övervinna motstånd, fördomar mot islam. Men samtidigt är det ju det då att muslimer integreras på majoritetens villkor. Så att även Arbeiderpartiet till exempel har en massa handlingsplaner. Till exempel det om förbud mot hijab i barnskola och skola på sikt. Det kommer också från den politiska vänsterns håll. Och man går in i hela den här diskussionen där man hela tiden gör islam till ett tema som måste diskuteras och regleras och hanteras på olika sätt, som Lars Gula också har gett exempel på. Så därför kan man säga att den radikala högern har lyckats hittills väldigt bra i att göra den här idén om att islam splittrar nationen till ett politiskt tema för alla partier. Och det är därför tror jag som man har sett ett fenomen där muslimer kan bli ett lika viktigt tema i media som nästan statsministern har, trots att det är en så liten grupp av befolkningen. Men nu har vi hört också att Aina, som måste gå tyvärr, har tagit avstånd från tanken på att man delar upp nationen och så på. Vi får hoppas att det jag har sagt hittills är ett historiskt kapitel som vi kan lägga bakom oss. Och det var mitt inlägg i stort sett. Men vad gäller strategi, vad kan man göra? Det är också viktigt att tänka. Då är ju politiskt arbete
och gå in i politiska partier, bedriva gräsrotspolitik. Viktigt, det är viktigt att protestera och diskutera, som det här dialogmötet till exempel. Det är otroligt viktigt att respektera och uppehålla och försvara mänskliga rättigheter som håller på att urholkas också av vanliga, ska vi säga, liberala partier. Och jag menar också att ungefär som tros- och livssynsutvalget, man måste normalisera islam. Det måste bli normalt att ha hijab i polisuniformer. Det måste vara normalt att kunna be i skolor och på arbetsplatser att inte behöva skaka hand. Det ska inte vara ett tema som ständigt måste diskuteras och som gör folk också nervösa när det är hela tiden i sikte, liksom. Samt, det behövs naturligtvis beskyddelse. Det måste kännas för muslimska medborgare och andra att polis, andra medborgare och myndigheter är väldigt beskyddande, lika mycket mot dem som alla andra. Det är inte ständigt en grupp som ska pekas ut som ett säkerhetsproblem, utan en grupp som också behöver beskydd. Och sen fredsarbete, för de här förbaskade krigen är ett riktigt problem som också bidrar till att urholka mänskliga rättigheter och borgerskap och annat. Men det är ett stort annat tema som jag inte ska gå in i. Tusen tack för ordet och för möjligheten. Tusen tack till forskare Ulrika Mortensson.